för förbön och omtanke. Det har betytt väldigt mycket. Stort tack. Och så känns det fantastiskt roligt att få vara tillbaka igen. Jag har tänkt att tala om de tre vise männen. Det finns ju några frågor med det där uttrycket tre vise män. Att det är män är säkert. Men att de är tre och att de är visa kan diskuteras. Det finns ju få berättelser i Nya testamentet som har gett upphov till så många spännande legender eller ifyllnader. Därför att de här personerna dyker ju upp från ingenstans och sen försvinner de bort och vi vet inget mer om dem. Jag ska snart läsa om det här. Det är Matteus evangeliet och det är precis i inledningen. Jesus har fötts i Betlehem. Då kommer några stjärntydare ifrån Österlandet. Och som sagt, de kommer från ingenstans och de försvinner sen bort och vi vet inte vart. Men det här, de har ju fått namn. Tre blev de därför att det är guld, rökelse och myrra, tre gåvor. Nu ska vi se, jag skrev upp det där. De kallas i kyrkans tradition för Melchior, Kaspar och Baltasar. Kände ni igen det? Legenden berättar, eller helgontraditionen berättar, att de relikerna av de här tre vise männen finns begravda i domkyrkan i Köln. Augustinus på 300-talet sa att de här tre personerna, om de nu var tre, representerar Noas tre söner. Det är en god tanke. Man hittar den inte i Bibeln, men det är en god tanke. Och man tänkte också att de är ju tre, fastän det inte står. Och det representerade, tänkte man, de tre då kända världsdelarna, kända i den här delen av världen ska man ju tillägga. Afrika, Asien och Europa. Och kommer man till Norge så brukar ju mina kollegor där med ett leende berätta om skälet till varför Jesus aldrig kunde ha fötts i Norge. Det finns nämligen inga visa män i öster som kan komma på besök. Legendbildningen fortsätter. Men de är fascinerande. De här personerna, de är väldigt fascinerande. För mig är det nog så att det här är en sån där bibelberättelse som man, när man läser den, tänker, är det här riktigt bibliskt egentligen? Ja, nu står det ju i Bibeln, men de är ju stjärntydare. Det grekiska ordet som används, mager, det betyder att de är magiker. Det kan ju ändå inte vara riktigt rätt. Har ni tänkt den tanken? Inte ska man läsa horoskop. Ja, jag gör det ibland. De stämmer alltid. Eller aldrig. Men jag tillhör ju de som tycker att Bibeln tydligt säger att stjärnorna påverkar inte människors öden. Det är ett väldigt uppenbart påstående i Bibeln. Men de här männen har ju faktiskt ställt ett horoskop. Och utifrån det så ger de sig iväg. Och ordet som används för de här männen i den grekiska grundtexten lämnar inga tveksamheter om vad deras profession är. De är magiker. Det är vad de sysslar med. Nu läser vi den här berättelsen. Matteus evangelium kapitel 2, vers 1-12. När Jesus hade fötts i Betlehem, Judeen, på kung Herodes tid, kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: var finns judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom. När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överste präster och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. De svarade: i Betlehem i Judeen. Ty det står skrivet hos profeten: du Betlehem i Judaland är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda. Ty från dig ska det komma en hövding, en herde, för mitt folk Israel. Då kallade Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna
och förhörde sig noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sen skickade han dem till Betlehem. Bege er dit och ta noga reda på allt om barnet, sa han. Och underrätta mig när ni har hittat honom, så att också jag kan komma dit och hylla honom. Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg, och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem, tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset och där fann de barnet och Maria, hans mor, och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes, och de tog en annan väg hem till sitt land. Jag har tänkt så här, att det finns två grupper jag tänkte ställa mot varandra, eller åtminstone beskriva. Det ena är ju de skriftlärda tillsammans med Herodes i Jerusalem, och den andra gruppen är de här stjärntydarna ifrån öster någonstans. Så jag gör några korta kommentarer kring vardera grupp, och sen ska jag dra några slutsatser av de här skillnaderna. Och jag börjar med stjärntydarna, och jag skulle vilja säga att de har ju alla fel, men kommer ändå rätt. Allt med de här stjärntydarna är ju fel, och ändå kommer de rätt. Det står att de kom ifrån östern. Och om du har sjungit en del såna här julsånger, som åtminstone jag har sjungit, om stjärnan i öster just den här juletiden, så väcker den för mig positivt starka, lite nostalgiska drag. Östern är lite mystiskt, hemlighetsfullt, och ändå vibrerad av någon sorts gudomlig närvaro. Men sanningen på den här tiden var att östern var ett negativt omdöme. Ungefär som det är för mig när man tänker med öststaterna. Jag som är uppvuxen under kalla kriget, jag får ju fortfarande rysningar varje gång jag ska in i Ryssland eller Tjeckien eller något sånt. Det känns inte riktigt bra. Det är kalla kriget och järnridån och terror. För det judiska folket var östern förknippat med precis samma sak. Med terror, med fångenskap. Det var från öster som invasionshärar hade kommit och i stort sett utraderat hela den judiska nationen. Och sen hade folket tagits som fångar till Babylon. Så Babylon var ju en sån där plats man hotade folk med. Om du inte är snäll hamnar du i Babylon, det hittade jag på nu. Men ni förstår tanken, känslan av att östern och män ifrån östern skulle ha ett gudomligt uppdrag, den var väldigt avlägsen. De kommer från fel plats. Sen har de ju uppenbart fel uppfattningar. Får jag läsa ifrån första Moseboks första kapitel, vers 14 och 15. Första Moseboks första kapitel, vers 14 och 15. Från själva skapelseberättelsen. Gud sa: på himlavalvet ska ljus bli till, och de ska skilja dagen från natten och utmärka högtider, dagar och år. De ska vara ljus på himlavalvet och lysa över jorden. Och det blev så. När vi läser det här så tänker vi, ja men så är det. Men den här berättelsen, skapelseberättelsen, har en mycket tydlig teologisk poäng. Himlen med stjärnor, sol och måne är skapat av Gud. Det är inga gudomliga väsen. De har fått en plats i Guds skapelse av Gud själv. Och jag har många gånger tänkt att för mig är nog det här något av det starkaste i min tro. Skillnaden mellan det skapade och skaparen. Det finns inga magiska föremål i den här världen, men det finns en gudomlig närvaro.
Jag satt i ett samtal för några år sedan med en ung man som på fullt allvar trodde som många idag att den här världen är besjälad. Föremål har någon sorts livskraft som utövar påverkan på oss. Och han talade om för mig att det var omöjligt för honom att gå igenom vissa parker. Därför att de träd som växte där hade kraftfält som var negativa för honom. En kollega till mig, pastor, han berättade hur han hade ont i ryggen och grannarna hörde att de hade ont i ryggen. Och rätt vad det är så knackar en granne på dörren och säger: jag kan tala om vad du har för problem. Ja, vadå, säger han. Eran säng står på fel ställe. Hur då, menar jag? Ja, men du vet, eran säng står mitt i skärningsfältet mellan två kraftfält. Så det är väl självklart att du får ont i ryggen. Jag har alltid tänkt att när jag läser skapelseberättelsen så finns en tydlig bodelning mellan skapat och skaparen. Och jag behöver inte vara rädd för föremål i den här världen. Inga föremål är levande väsen. Det finns en levande Gud och så finns hans skapelse. Och dit hör solen och stjärnor och måne och planetsystem. Det är Guds skapelse. Den enda jag tillber, lyssnar på och som jag tror påverkar människors öden är Gud själv. Men de här stjärntydarna, de tycks ju på fullt allvar tro att stjärnorna är förbundna med människors öden och framtid. Om jag nu uttrycker mig grovt så skulle jag nog ändå vilja påstå att de kommer från fel plats och de har ju helt fel uppfattning. Jag menar det, jag skulle säga det även om jag hade mött dem. Men så kan man inte tänka. Men det blir värre än så. Det är ju inte bara så att de har en uppfattning för sig själv. De livnär sig ju på den här uppfattningen. De tjänar ju pengar på en föreställning som jag tycker, och Bibeln egentligen på alla blad säger, är lite fel. De är magiker, de är förmodligen hovfunktionärer, möjligen bland parter, vi vet inte riktigt. De avbildningar som finns, avbildar ju de äldre som finns i gamla kyrkor, bland annat födelsekyrkan, som ju skonades när perserna invaderade Palestina eller i 614. Då ödelade man i stort sett alla kyrkor, man rev ner dem. Utom födelsekyrkan, den är gammal, för där finns en bild på de vise männen. Och de vise männen bär partiska prästkläder. Så när den invaderande armén kom för att riva ner alla främmande guda tillbedjansplatser, så blev födelsekyrkan kvar, för där var ju deras präster på plats vid Jesusbarnet. Det är en märklig berättelse. För samtidigt säger den här berättelsen att de som ju i en mening har allting fel ändå hittar rätt. Och så finns den andra gruppen, de skriftlärda i Jerusalem. De har ju alla rätt, men kommer ändå fel. För det första, de kom ju från Jerusalem. Jerusalem är Guds stad. Babylon är ju skökan. Ni som kan Bibelns språkbruk kan känna igen det här. Babylon är ondskans och förtryckets stad. Jerusalem, det vi väntar ju på det nya Jerusalem. En gång vid tidens slut, när Gud segrar över allt ont, då kommer det nya Jerusalem, en stad ner från himmelen. Där bodde de skriftlärda och Herodes. I Jerusalem fanns templet, och templet var ju då platsen för Guds fysiska närvaro i den här världen på ett mer påtagligt sätt än någon annan plats. Så de bor ju på rätt plats. Bara det gör att man kan känna sig rätt så lugn. Vi har åtminstone bosatt oss i rätt område. Sen var ju de skriftlärda. För på den här tiden funkade det så att alla judiska pojkar fram till ungefär 12 års ålder, 12-13 års ålder, de fick lära sig de fem Moseböckerna utan till.
Det var den tidens skolgång. För i de Moseböckerna fanns egentligen alla de råd man behövde för att leva det liv som Gud hade tänkt. Och under den här utbildningsperioden då alla judiska pojkar gick i skola och lärde sig skrifterna så kunde man ganska snabbt urskilja vilka har en särskild talang för att lära sig utan till och komma ihåg och förstå de här lite abstrakta orsaksresonemangen. De speciellt begåvade ynglingarna, de tog man ut och så satte man dem i träning till att bli skriftlärda. Resten fick bli fiskare eller snickare. Så funkar det. Ja, eller andra yrken. Men eliten, de som var absolut bäst, var de som tränades till skriftlärda. Och deras uppgift var ju att vaka över folkets identitet och vaka över folkets tro. Och deras roll var att förstå skrifterna och öva sig i skrifttolkning. Tro inte för mycket på det du kanske har hört av mig och en del andra predikanter som säger att skriftlärda och fariseer var sämre människor. Det var ju tvärtom, de var ju bättre människor. De kunde sitt gamla testamente utan och innan och hade en mängd olika sätt att tolka. De hade rätt uppfattning, rätt yrke och på rätt plats, och ändå hamnar de helt fel. Hör vad Jesus säger om de skriftlärda och fariseerna i Johannes kapitel 5, vers 39 och 40. Så här säger Jesus till de skriftlärda lite längre fram: ni forskar i skrifterna därför att ni tror att de kan ge er evigt liv. Just dessa vittnar om mig, men ni vill inte komma till mig för att få liv. Det här stämmer ju också till eftertanke. De är bibellärda. De kan Bibeln utan och innan, och ändå missar de det mest väsentliga. Här har du två kategorier. Stjärntydare som har alla fel men ändå kommer rätt, och skriftlärda som har alla rätt men ändå kommer fel. Vad kan man dra för slutsatser av detta? Jag har några stycken. Den första slutsatsen som jag tycker man ska dra när man läser den här berättelsen, det är att Gud kan leda människor utifrån deras förutsättningar. Jag tillhör de som tror att stjärnor inte påverkar människors öden. Jag menar att Bibeln väldigt tydligt gör en bodelning mellan det som är skapat och skaparen. Stjärnor och planetkonstellationer påverkar inte oss och våra liv. Men för de här männen, det var så man förstod världen. Och det fanns ingen illvilja bakom den tolkningen. Det var deras uppfattning. Och eftersom Gud vet att det är med den kunskapshorisonten de här männen tar sig fram, så är det där Gud börjar tala in i deras liv. Och jag har ibland tänkt på det. Jag läste om någon vetenskapsman som har hållit på med cellforskning, ni vet, på den här mikronivån. Och han börjar som ateist. Det finns ingen Gud. Allting är materia. Det finns ingen mening och inget orsakssammanhang. Det är en slump. Men ju mer han forskar sig in i de här små partiklarna som finns innerst inne i oss, desto mer övertygad blir han om att detta kan inte vara en slump. Så ur hans ateistiska bakgrund så kommer han till tro. Och jag tänker att det är någon sorts likadan process som rör sig i de här männens liv. De har vad jag skulle säga en sorts vidskeplig verklighetsuppfattning. Men Gud använder, krokar i någonting av det och skickar de här männen på rätt spår. Och för mig betyder det, när jag möter människor som uttrycker en helt annan tro än den jag har, att jag är väldigt försiktig med att säga det jag nu har sagt, nämligen att jag tror att det är fel. Jag
det brukar aldrig hjälpa, utan jag säger oftast, vad intressant. Berätta hur du tänker. För jag har lärt mig att Gud ibland använder omständigheter och uppfattningar som man absolut inte kan tänka sig. Han använder det för sina syften. Gud kan ta vem som helst, var som helst och leda dem dit han vill. Och jag tänker att det finns många människor av god tro i vårt land idag som inte vet något om kristen tro eller som av andra skäl har valt att lämna kyrka och Gud och allt, men som ändå tror att det finns någon sorts mening med det här livet om man av ärlighet längtar och söker. Och jag tror att Gud kan använda de förutsättningar människor har för att liksom puffa folk i rätt riktning. Får jag läsa för dig från första Timoteus 2, 1-4. Först och främst uppmanar jag till bön och åkallan, till förbön och tacksägelse för alla människor, för kungar och alla som har makt, så att vi kan leva ett lugnt och stilla liv på allt sätt, fromt och värdigt. Att be så är riktigt och behagar Gud, vår frälsare, som vill att alla människor ska räddas och komma till insikt om sanningen. Du hör vad Paulus säger. Han säger, be nu för alla människor du kommer åt. Be för dem på gatan där hemma. Be för makthavare, be för butiksföreståndare och kassörskan. Se till att be för alla människor du möter. Du vet ju nämligen inte riktigt vilken process de är. Men en sak vet du. Gud vill att alla människor ska bli räddade och komma till insikt om sanningen. Så be nu för allt och alla. Den här berättelsen om stjärntydarna som ju har alla fel och ändå kommer rätt är ju en fantastisk illustration på hur Gud kan ta människor som med mina pastorsögon är rätt vilsna och ändå sätta dem på rätt spår. För Gud vill att alla människor ska bli räddade och komma till insikt om sanningen. Och när du möter människor som ger uttryck för trosföreställningar som du tycker låter konstiga, säg då inte vad fel du har, utan säg vad intressant. För vad vet du om vart de här föreställningarna kan leda en människa? Din kallelse och min kallelse är ju att be för alla dessa människor, därför att vi vet att Gud vill att alla ska komma till insikt om sanningen. Den andra slutsatsen jag drar när jag läser det här, det är ju att man kan komma ganska långt med egna förutsättningar, men för att hitta hela vägen ända fram behöver man hjälp från Bibeln. Det vill säga, de här vise männen eller stjärntydarna, de kommer till Jerusalem, men där tar det stopp. De kommer nära men inte ända fram. Och detta är också en erfarenhet som jag har gjort många gånger. Människors längtan kan föra oss in i närheten av Gud. Men för att kunna kroka i Jesus och för att Jesus ska kroka i mitt liv, så behöver ett ord ifrån Gud på något sätt få tag i mitt inre. Vem är han? Var finns han? Hur gör jag? Så min första uppfattning är att Gud kan använda de förutsättningar människor har, även om de är långt bort från vad jag tänker, så är min andra slutsats att för att nå ända fram så behövs vägledning av Bibeln. Och jag har ofta tänkt att det är skönt, det här är ju skriftlärda och fariser som själva inte hittar fram, men det räcker tydligen att de läser Bibeln. Kanske jättelämpliga pastorer. De är ju skriftlärda och fariser och de som till slut tar livet av Jesus själv. Men det duger att också de läser Bibeln för att hjälpa någon att hitta ända fram. Det finns en sån här fascinerande berättelse från skärgården i Göteborg. Donsö, en av de här öarna där kyrka, frikyrka är enormt stark. Halva öns befolkning tillhör missionsförsamlingen.
Någon gång 1877 så kommer den första mannen på ön till tro. Han är ute på havet tillsammans med sin bror. Det finns mängder av krogar på den där ön. De lever ett hårt liv. De är ute och fiskar 1877 någonstans där. En sen november så i stormen så rör sig barlasten och hans bror spolas över bord. Och de försöker rädda brorsan. Han försöker få tag i sin lillebror men lyckas inte. Utan han ser hur hans lillebror försvinner längre och längre och längre bort i havet. Och till slut förstår både de på båten och brodern i havet att det här går inte. Så han lyfter handen och vinkar farväl och sen sjunker han i djupet. Och brodern som är kvar på båten, han läser Fader vår och välsignelsen. Och så går han ner och så börjar han lyfta rätt stenarna där nere på barlasten. Och så där nere nere i båten så ber han Gud, om du räddar mig ska jag ge mitt liv till dig. Så han kommer hem. Det är väl en bön man ofta ber. Om du hjälper mig med detta då. Det är något villkor i det där. Många har bett den bönen. Han kommer hem och han får själanöd. Han mår dåligt. Men det finns ingen som kan ge honom råd. Han går så småningom till Styrsö, grannön. För där finns en präst. Han är en drinkarpräst. Det vill säga han uppträder konstant på lyset. Han är berusad för jämnan. Det är inget bra ideal för en pastor. Men så var det med den där prästen på Styrsö. Han är full, men i sitt omtöcknade tillstånd så öppnar han Guds ord och läser för denne Eriksson ifrån Matteus 11 där Jesus säger, kom till mig, du som arbetar och är tyngd av bördor, jag ska ge dig frid. Och när han går hem från det där mötet med fylleprästen så faller han på knä och då lättar trycket över hans själ och han vet, jag är frälst. Det behöver inte vara en människa som har alla rätt för att läsa Bibeln så att någon kan hitta fram till Jesus. Det gick med de skriftlärda, det har funkat med fyllepräster. Då kan du nog tänka att även du kan duga i den gruppen. Men för att människor ska få den där sista biten på plats så behövs ett ord från Gud. Så är det. Det är vad jag tror. De här vise männen eller stjärntydarna som gör allting fel, de gör ändå det enda som är nödvändigt rätt. När de kommer till Jesus så hyllar de honom. Vad de än har haft för uppfattningar och för bakgrund och hur deras historia sett ut. Det som är hela vändpunkten i den här berättelsen det är att när de kommer till Jesus då är saken klar. Då hyllar de honom. Och om du undrar hur de gör så tar de fram guld, rökelse och myrra. Guld är guld, det vet du vad det är. Rökelse, det är ju väldoftande kryddor eller olika typer av luktämnen som man har torkat för att bränna som fyller ett hus med väldoft. Myrra är ju kådan av särskilda växter som finns i delar av Afrika och i södra Arabien. Det kunde du använda antingen som balsam eller som rökelse. Jag har aldrig sett myrra. Men det man kan säga om alla de här tre sakerna, det var att det kostar pengar. Det de här gör är alltså att de helt enkelt lägger fram en rejäl kaka av sin förmögenhet. Det är vad de gör. Och när jag läser det här så tänker jag, är ju Josef och Maria, vad vet de om deras bokföring? Josef har ju haft en verksamhetsplan som är rätt tveksam. Han tänkte ju först separera från Maria. Han har inte riktigt klart för sig från början hur Gud har tänkt det här. Han fattar beslut och Gud får ju nog ingripa för att på något sätt nästan med tvång få honom att tänka om. Är det rimligt att lämna över så stora egendomar till människor som har levt som fattiga kyrkrotter? Vad ska de göra med kapitalet? Det finns väl ändå många tankar. Här kommer hovfunktionärer från en helt annan samhällsklass och så ska de ge det här till Josef. De är inte heller gifta ordentligt än.
Ja, möjligen när stjärntydarna kommer. Vi vet ju inte riktigt hur tätt in på Jesu födelse det var. Herodes låter ju avrätta så småningom genom ett förfärligt illdåd alla barn upp till 2 års ålder. Jesus kan ha varit 1, 1,5, kanske 2 år. Vi vet inte riktigt. Och möjligen har Josef och Maria hunnit ordna sina förhållanden då. Men nog kan det väl ändå ha funnits tveksamheter utifrån sett. Om man tänker på det rent ekonomiskt, det är bara det jag försöker säga, så måste man ju fundera på, gör de rätt? Är det här en bra investering? Är det en rimlig transaktion? Men du, nu vill jag säga följande. För de här männen handlar det här överhuvudtaget inte om pengar eller transaktioner. Detta är en andlig övning i syfte att erkänna Jesus som Herre. Och en sån övning har alltid ett pris. Det handlar inte om pengar och att köpa in sig. Det handlar om att överlåta någonting. Och så tänker jag att man ska tänka på givande i en kyrka. Det är inte pengafrågor. Det är en fråga om att erkänna Jesus som Herre. Det är ju den synen på ett givande som gör någonting med mig. Men om jag tänker, nu vill jag veta vart varenda korvöre går och är de i ledningen verkligen kapabla att hantera det här på rätt sätt? Ja, men de lämnar sina pengar och åker därför att det man gör är en andlig övning att hylla Jesus. Och så tänker jag med dig som satsar din tid. Där du ibland tänker, vad vill de andra ledarna och varför ingen annan med? Men det jag gör jag inte för de andra. Utan jag gör det som ett uttryck för att Jesus är Herre i mitt liv. Och ska det bli något av det så måste det bli på riktigt. Det måste kosta tid, det måste kosta pengar. Det är viktigt. Det vill säga, för att hylla Jesus räcker inte med ett gott hjärta eller en god tanke. Det behövs en handling. Och jag säger inte att det måste handla om pengar. Nu gör det i det här fallet. Och min tro är att det är det där kapitalet som de får av de vise männen som ju hjälper familjen som flyktingar i Egypten. För dit får de fly när Herodes kommer för att ta livet av barnet. Och det är de pengarna som hjälper familjen att skapa sig ett nytt liv när de kommer till Nasaret. Josef kan köpa sig en snickarverkstad. Var det de vise männen tänkte? Nej, det de tänkte. Det var att det är Jesus vi vill ge något av värdena i vårt liv till. Och då tänker jag, det kan handla om din tid, det kan handla om din omtanke, det kan handla om dina pengar, det kan vara vad som. Men på något sätt måste det manifestera, det måste handla om dyrbarheter som du har. Och det du gör är att du ger det för Jesus skull. För hans ära, det är det de här stjärntydarna gör. Och det är hela skillnaden. Man har förstått vem Jesus är. Och så gör man den där handlingen som manifesterar en sorts överlåtelse. Detta lämnar jag till dig, för det är ditt. Och ni vet att i kristen tro så har vi tänkt att det man egentligen djupast sett har att ge, det är sitt eget liv. Nu lever inte längre jag, säger Paulus. Nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. För jag har lämnat mig själv i hans händer. Varför gör man det och vad innebär det? Det betyder att jag har förstått vem Jesus är. Och det är i hans händer jag lägger det jag är och det jag har för att hylla honom. Och jag gör det i en värld som är fylld av Herodesar. Relationer som kanske inte riktigt har kommit på plats. Frågetecken kring det ena och det andra. Men jag gör det därför att jag vill hylla Jesus. Det är det enda motiv som Nya Testamentet talar om. För att man ska vara med och satsa. Det fjärde jag vill säga. Alltså det första var... Gud kan leda alla människor efter deras egna förutsättningar. För att komma sista biten måste man få hjälp av Bibeln.
Och man, det de gör är att de erkänner Jesus som Herre och Frälsare. Det sista jag skulle säga det är att de får en dröm. Brukar ni drömma? Händer det att ni drömmer? Det är väldigt sällan jag drömmer. Och när jag drömmer så brukar jag aldrig komma ihåg vad jag har drömt. Utan man vaknar upp, jag vet inte hur ni har det, jag vaknar upp och så är jag lätt omtöcknad. Och så vet jag att jag har haft massa saker rusandes genom huvudet. Och precis när jag börjar klarna till, då är det som borta. Och ni vet, vi säger ju till folk ibland när vi vill återkalla dem till medvetande. Sitter du och drömmer eller? Får inte sitta och dagdrömma nu. Det är att försvinna bort. Du måste vara här, du måste vara nu, du måste vara medveten och klar. Men jag tror, när man läser berättelsen om Jesu födelse, då kommer drömmarna tillbaka på löpande band. Det är Josef som har två drömmar, det är de här vise männen som har drömmar. Och jag tänker mig att de dyker alltid upp när Gud vill göra det oväntade. Skulle de gjort som de hade planerat, hade de åkt tillbaka till Herodes, den vanliga färdvägen. Men när Gud vill få människor att göra någonting nytt och oväntat, så är det ofta så att han måste försänka oss på gränsen till medvetslöshet för att vi ska bli lyhörda. Och jag tänker mig att det har att göra med att man i vaket tillstånd är så fylld av sina egna erfarenheter och tankar och kunskaper. Jag vet ju hur det här ligger till och jag vet vart resvägen går. Så det är först när man slocknar som Gud får chans att tala. Och jag har ju citerat det tidigare, det som ju sägs på pingstdagen och som Joel säger, att när den heliga ande blir utgjuten så kommer det hända en massa saker. Men det mest fascinerande för mig är att gamla män ska ha drömmar. Jag tror att vi ska ta in kvinnorna där också. Gamla män och gamla kvinnor ska ha drömmar. Och jag har alltid tänkt att ju äldre man blir, desto mer behöver man somna in innan Gud kan tala. För ju äldre jag blir, desto mer erfarenhet har jag. Tycker att jag har varit med om det här, kan det här, har läst så många böcker nu. Jag förstår det här. Så ibland är det ett hinder när Gud ska tala. Gud behöver ibland tala på oväntade sätt och ge dig oväntade riktningar i livet. Det är vad som sägs i den här berättelsen. Var lyhörd för det, var öppen för det. Vad talar Gud in i ditt liv som du kanske inte hade tänkt, som du inte hade planerat och som inte riktigt är det du är erfaren för? Var lyhörd för att Gud kan tala på det sättet. Hela födelseberättelsen är omgärdad av detta. Och är du lite äldre, så kanske det är dags att börja drömma igen. Om framtiden och om vad Gud vill. Det du själv inte hade räknat med, inte trott, inte skulle planera om du fick bestämma. Men som kanske Gud vill ha gjort. Ja, det här är två grupper. Det är de stjärntydarna som ju har alla fel och ändå kommer rätt. Och så är det de skriftlärda som har alla rätt och ändå kommer fel. Det där stämmer mig själv till eftertanke. Jag som ibland tänker att jag finns på rätt plats, jag har rätt bakgrund, jag har de rätta utbildningarna. Kan det skymma sikten ibland för Jesus själv? Jag minns ett av de viktigaste råden jag har fått av Karl-Olof Hultby, min lärofader. Jag ringde honom, pastor i missionskyrkan, när jag gick och läste teologi. Och jag ringde honom och var upprörd och sa att jag är rätt övertygad om att mina lärare inte tror på Bibeln som man ska. Och Karl-Olof lyssnade på mig. Jag utgöt mig över dessa halvtroende pedagoger jag hade. Så uppfattade jag det. Och när jag var färdig så sa han till mig följande kloka ord. Niklas, kom ihåg en sak. Man kommer aldrig till himlen för att man har Bibeln i näven, utan för att man har Jesus i hjärtat. Och jag tror att det är sant. Det handlar om Jesus. Bibeln är vittnesbördet om Jesus. Bibeln leder dig till Jesus. Det är Bibelns ärende. Man kan ha Bibeln i näven och inte ha Jesus i hjärtat. Men man kan ha Jesus i hjärtat. Det är det avgörande. Ja,
för mig stämmer det till eftertanke. Jag skulle önska få ge det till dig också. Gud leder människor i din närhet som du kanske inte har trott. För att folk ska komma sista vägen så behövs Bibeln. Kan en drinkarpräst och en farisee hjälpa till kan du också platsa där. Ge det som är värden i ditt liv. Det är ett sätt att hylla Jesus. Det är den stora skillnaden mellan fariseerna och de vise männen. Ibland talar Gud på oväntade sätt genom drömmar. Var lyhörd och öppen för det. Nu ska vi be tillsammans. Jesus, jag vill tacka dig för att du är Bibelns kärna och stjärna. Du är hela universums medelpunkt. Du är början av allt och slutet på allt. I dig finns allt skapat, kodat och förborgat. Hos dig finns varenda människas grundtanke inlagd. Du är varje människas skapare, upphovsman. Och du är också den som har dött för varje människas frälsnings skull. Du vet att det ofta finns mycket som skymmer sikten. Vi blir upptagna av saker som kanske inte är så viktiga på lång sikt. Jag skulle vilja be att jag fick se dig igen. Och jag vill tacka dig för att du kommer som ett barn. Som ett nyfött, värnlöst barn. I ödmjukhet till oss. Tack för att du kommer ödmjuk. Tack för hela det julens budskap. Att ingen behöver vara rädd för dig. Jag ber här att den anda som finns runt dig, genom dig, ska prägla mig själv och oss. Och så ber jag dig, Herre, att jag ska kunna hylla dig med det du har gett i mina händer. Jag skulle vilja göra det för att hylla och tillbe dig, för att du är den du är. Ta emot det jag har. Och Herre, vi tackar dig för drömmar du ger till människor. För att du ibland leder vår tanke på en helt oväntad väg. För att du ibland talar på ett oväntat sätt. Gör det med oss också. Tack för att du är en profetisk Gud som väcker nya tankar, leder på nya vägar. Och så ber jag dig för året som nu kommer. Låt det få bli ett år då du, Jesus själv, tydligt är i centrum. Det är dig vi pekar på. Det är dig det handlar om. Det är du som kallar människor till dig och du gör det långt bort ifrån eller alldeles i närheten. Vi ber, Herre, låt det ske i Jesu namn. Amen. Nu ska vi lyssna till en sång.